Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom växande eller avtagande, en del av kapitel 3 i boken. Som ni ser här, jag har klistrat in en diagram, en graf av en funktion, y är lika med f av x. Det som är viktigt att titta på den här nu är när är den växer, så vilken intervall och när är den avtar, vilken intervall där heller. Det är den som vi kommer att titta. Okay. Och sen, vi kan väl börja med den. Så kan vi titta på när den varken växer eller avtar, alltså när f'x är 0. Kan vi se här i A så har vi 2. X är 2 där och i B X är 4. Så F' eller lutningen på dessa tangent är 0. Så har man, och så tittar man till vänster av A så vet vi att det är positiv när vi ritar en tangent. Linje, så ser vi att den stiger. Då är det växande. Så skriver man plus där. Och det skriver man ett linje där. Så, som visar att den stiger. Och mellan 2 och 4 så ser vi om jag sätter in en punkt där och en linje. Och den avtar det. Så här skriver jag minus där. Då betyder att den går ner. Och efter 4 då, efter B där, så den samma igen, den växer igen. Så här, min graf ser ut. Det är nästan exakt samma som jag har där. Det betyder att det här är maximipunkt där och minimipunkt. Här. Vad som är viktigt att ni måste veta är att när f' av x är lika med 0, då är det, pratar vi om maximi eller minimi, punkt. Om f' är mindre än 0, då avtar den. När f' är större än 0, då växer den. Ska vi gå vidare här? Här är definition som ni har i er bok. Jag har skrivit här, jag har diskussion med mina kollegor om detta. Därför att i er matte 3b, det här är matte 3b, skriver jag här 3b eller 3bc books. Så här definierade de. Och i matte 3c, jag skriver bara här. Då har de tagit bort den. Alltså alla lika med tecken har de tagit bort. Jag tar bort den så att ni ser. Och det skriver de så här. Så. Alltså jag skriver så här. F'x är större än 0 för A. För x är större än A. Men mindre än b, så växer f för x är större än a, men mindre än b. Och det är samma sak där också. Om f'x är mindre än 0, för x är större än a, men mindre än b. Så avtar f för x är större än a men mindre än b. Som ni ser här nu är att två är det samma bok definierar växer och avtar på två olika sätt. Då kom vi att det finns som heter
växande. Och strängt växande. Eller avtagande naturligtvis. Så frågan här är vilken av dessa som skulle stå växande eller avtagande? Avtagande. Vilken av dessa? Definition. Och vilken av dessa som skulle stå strängt växande? Avtagande. Och då vår referens säger att den här skulle man inte använda växer. Det skriver man så, vad säger man, växer avtar. F är avtagande. Den är växande här. Oj, förlåt. Är växande där. Och här är det F är avtagande. För att få bort den här förvirring som jag har sett i de två böckerna. Och här skulle man ha använt istället den här. Den här. De skulle ha använt strängt växande. Så dessa två definitioner är rätt. Bägge två är rätt. Men språkbruket, enligt min kollega, skulle inte stå växer där. Det skulle växande eller avtagande för trebi. Det skulle stå strängt växande, inte växande. Växande, avtagande för precis definition. Men ni går på trebi. Så vi använder vad har de använt i trebi. Så tar vi bort allting den här. Tar vi bort allting som jag har skrivit här. Så, den som vi följer nu, vi pratar hela tiden nu om växande och avtagande. Och då ska vi använda den här definitionen. Det är den som vi kommer att använda. Som ni ser i er bok. Nu ska vi titta på några exempel. Jag vill bara berätta den här så att om ni blir förvirrade sen. Eller jag hoppas att din lärare kommer att berätta om den här som jag berättar nu. Så jag ska titta här nu. Frågan i den här exempel nu. Figuren visar grafen till en funktion för vilka x är derivatan 0. Så kan vi se att det finns där. Så skriver jag ettan där. Och det finns där. Och skriver jag trean där. Okej. Så skriver jag a där. X är lika med 1 och x är lika med 3. B. Är f' 2 positiv, negativ eller 0? Så ska vi titta. Här är 2. Den är positiv, så har vi positiv där. Så skriver jag positiv. Vill ni skriva i matematiskt sätt så f' 2 är större än 0. Okej. Okay. Här är 0, här är 0. Okay. C. För vilka x är funktionen avtagande? Så om ni ser här nu då, avtagande betyder att det är x är större, aha, är mindre. Ska det vara? Förlåt. X är mindre än eller lika med 1 enligt definitionen som vi har där. Det ska vara så. Och x är större eller lika med 3. Avtagande är det. Så det. Visa i en tabell hur, nej, i vilket intervall är funktionen växande. Så vi har nu x är större eller lika med 1, men mindre eller lika med 3. Enligt definitionen som de har använt i boken. Nu ska vi göra den här tabellen då. Så är vi positiv där, det ska vara minus där och det är minus där. Så om vi gör så, och sen vi gör så, och sen vi gör så. Så
vår graf ser nästan likadan ut så där. Så det här är minimi. Det här är maximi. Maximi. Minimi och maximi. Punkt. Som ni ser här nu. Kan man se på det här sättet. Tittar ni då på 3C-frågan, 3C-boken, så de har svarat C på annat sätt och D på annat sätt. I C så har de skrivit och större än 3. Och sen här större än 1 men mindre än 3. Varför det? Därför de har definierat, som jag har visat, de har definierat på det här sättet. Alltså strängt växande. Ska vi titta på en annan, ett annat exempel. Undersök med hjälp av derivata för vilka värden på x är funktionen y är lika med 6x minus x upphöjt till 2. Då ska vi titta på x igen då. Och sen har vi f'x. Så har vi y' är lika med 6 minus 2x. Jag ska inte gå i detalj nu, därför ni är i kapitel 3. Ni måste kunna den här redan, hur man deriverar. Så när y' är 0, alltså den varken går upp eller neråt, så har vi 0, är lika med 6 minus 2x. Om vi addar båda sidor med 2x, så den är 0, så har vi 2x är lika med 6. Dividera med 2, dividera med 2. X är lika med 3. Det betyder när f' är 0, då har vi x är 3. Ska vi titta på före då? Så x är lika med till exempel 1. Så har vi y' är lika med. Här ska vi använda 6 minus 2 multiplied by multiplicera med 1. Där kommer engelska igen. Så ser vi att den här är större än 0. Alltså är det positiv. Så skriver vi positiv där. Efter 3 när x är lika med 5 till exempel. y' är lika med 6. Subtraherar med 2. Multiplicera med 5. Det vet vi att det är redan negativ. Så det här är negativ. Så ser ut så här. Så. Och sen så. Och då har vi maximi. Maximi punkt. Det ser ut så. Och det vet vi redan varför. Därför det är en andra gradfunktion. För vilka värden på x är funktionen växande eller avtagande? Växande. Så växande där. X är mindre eller lika med 3. Avtagande. Här, den här sidan nu vi pratar om. Så har vi x är större eller lika med